77 vid Tulsebora sjö. En handlare, Sven Olsson, han sådde där ett frö. Det växte upp en kurot med hälsosamma barn. Och människor strömmar dit, de kom från land och stad. Dit kom det många sjuka för att få ett bättre liv. Vid en järnhaltig källa, dessutom radioaktiv. Här sökte människor vila i en hälsosam miljö. De fann den ut i kyrkut vid Tulseboda sjö. Tulseboda brunn gav en läkande kraft. Tulseboda brunn var en tillflyktsplats. Tulseboda brunn, många borgester haft. Tulseboda brunn, av det källa man drack. Tulseboda blev en hälsobringande enklav. Och kyrket blomstrade av den näring källan gav. Och härskapsfolk i hundratal gav brunnen atmosfär. Här präglades sin byggnadsstil som kyrkult ännu bär. Tiden tränger undan det som en gång ansågs bra. Av brunnsepokens syra finns ingenting idag. Var finns den nya källan som har en egenhet att åter bli ett frö till en ny identitet? Tulseboda brunn gav en läkande kraft. Tulseboda brunn var en tillflyktsplats. Tulseboda brunn många borgester haft. Tulseboda brunn av det källa man drack.